Välkomna till ett nytt avsnitt av Dagar som skakade Sverige. Kvällens program handlar om Sveriges mest kände reseförare genom tiderna, Ronnie Peterson. Karriären får ett tragiskt slut under Italiens Grand Prix-lopp på Monzabanan den 10 september 1978. 200 meter efter start kraschar Ronnie Peterson och hans svarta Lotus börjar brinna. Det italienska läkarlaget fattar ett kontroversiellt beslut. De bestämmer sig för att operera Ronnie trots att hans kropp är svårt chockskadad. Dagen efter kraschen avlider Ronnie Peterson i sviterna efter operationen. Han blir bara 34 år gammal. Nästa gång. Every year one guy got killed. Ronnie Peterson avled klockan 9:05 i morse svensk tid på Niguarda-sjukhuset i Milano. Tommy, Ronnie var din storebror. Om man ska ge en snabb karaktäristik av honom, ett snabbporträtt, så kan man säga att hans passion var att köra fort. Ja, stämmer. Allt annat runt den här cirkusen, vad tyckte han om det? Ja, det roliga det var ju att köra bil som han tyckte hela tiden. Och sen det här med reklam och det så var väl inte så roligt. Tyckte han om själva cirkusen runt Formel 1? Nej, både ja och nej kan man säga. Det är svårt att svara på den. Nina Pettersson, du är dotter till Ronnie. Du var bara 3 år när olyckan inträffade. Du har inga minnen alls, antar jag, av din pappa? Väldigt suddiga minnen tyvärr. Men på något sätt antar jag att du ändå har växt upp med honom. Han har ju ändå varit så känd under hela din uppväxt. Ja, hela familjen kretsar ju kring honom. Så. Har det varit bra, tycker du? Både ja och nej. Vissa tillfällen så... Ja, man har ju alltid varit stolt över. Vissa gånger så är det kanske varit jobbigt. Jag vill tacka er båda för att ni har kommit hit. Vi ska naturligtvis prata mer med er lite senare i programmet. Historien om en av världens bästa reseförare börjar i Örebro 1944. Ronnie Peterson föds den 14 februari 1944 som första sonen till bagaren Bengt Pettersson och hans hustru Maj-Britt. Familjen är motorintresserad och Ronnie trivs redan som mycket liten på pappas hemsnickrade lastbil. När Ronnie är 2 år gammal föds lillebror Tommy. Tidigt lär Ronnie Tommy att köra. Bröderna Petterssons favoritleksak kallas för traktorn och består av hopsatta rör, 4 skottkärrhjul och en motor på 118 kubik som pappan har byggt. Redan när Ronnie börjar skolan är han en rutinerad bilförare. Betygen blir lidande, han leker hellre med bilar på bänklocket än att studera. När Ronnie fyller 15 år får han en puck, men det är ändå pappas hemmabyggda go-kartbilar som är mest intressanta. Efter skolan utbildar sig Ronnie till hissmontör. När han är 18 år kör han sitt första SM med ett nytt hemmabygge av pappa Bengt. Bilen heter Robardi. Med den kommer Ronnie på en andra plats. 3 år senare kommer han på 3:e plats i EM. Ronnie är nu 21 år och funderar på att sluta som hissmontör. Nu vill han köra bil på heltid. På 60-talet så domineras svensk motorsport av de 2 R:en. Ronnie och Reine. Ronnie Peterson, det var det ena ärret och Reine Wiesel, du var det andra ärret. Man kan säga att i Monaco 1969 det blev ett internationella genombrott för er båda 2. Det kan man väl säga, för att då det var väl höjdpunkten, och det är sådana saker som man pratar om fortfarande när man är ute. Vad hände under det loppet? Ja, vi hade väl en bra fight med varandra. Och ibland ledde jag, ibland ledde han. Och vi satt vid varvrekord efter varvrekord. Hetsade väl upp stämningen ganska bra. Det var ni som trissade upp farten. Ni låg 1 och 2, ni kämpade mot varandra. Och så här var det ju ganska länge under en period att det var ni 2 som gällde, i alla fall här i Sverige. Och det gick så långt så att tidningarna började tala om att ni egentligen inte gillade varandra. Att den här konkurrensen var en bitter fiendeskap. Ja,
Inte alls. Vi var väldigt goda vänner och hade mycket roligt. Men samtidigt när vi kom på banan då var det ju så att då gällde det att vara först. Mm. Du som racerförare, vad skulle du säga att Ronnys storhet som förare bestod i? Han gav sig aldrig. Han skulle vara värst och det var ju så många gånger att någon var tvungen att ge sig och då var det oftast jag. 1970 kör Ronnie Peterson för engelska Mars-stallet. Plötsligt dyker en okänd rik österrikare upp på arenan. Hans namn är Niki Lauda. Han har köpt in sig i motorsporten med hjälp av ett 6-siffrigt banklån. Vi träffar honom i Wien och så här minns han Ronnie Peterson. Ronnie I met first in England because I joined the March team 1970 in a Formula 2 team where Ronnie was the #1 works driver there, and I had a sponsored same car as he was, and I was driving together with him in the team, and I knew him at that time very well because he was my big hero, and he was in these days one of the quickest guys around. So whenever we went testing somewhere, I was watching how he was doing the job and trying to learn and try to be as quick as he was. He was a timid guy, I would say. But when he got upset about some things, he certainly did say. But he was not playing himself always forward. He was really staying back a little bit and really concentrating on his racing. He had always had the handicap, and this was maybe his biggest problem. Whenever he decided to go to a team, the team went down. So he never got a good car. So one year was very famous when he joined Lotus. There was Mario Andretti there. The car was good, but Mario Andretti got all the points and credit. So Ronnie, in the choice of the team, was not very lucky. Everybody knows that motor racing is dangerous. When I was driving in Ronnie's times, every year one guy got killed. So you could work it out yourself when it's your turn. So you have to make up your mind if you want to take a risk like this, because it's a principal decision. So you say, I love motor racing, I want to be driving these cars with high speeds, then you have the bad side of it, that if something goes wrong, you're dead. Ja, Niki Lauda säger här att varje år dog det en. Det här var en farlig sport. Den var farlig. Man tänker inte på det när man är inblandad i det själv, utan då finns det inte. Men det är ju så att man fick vänja sig med att man kunde sitta så som vi gör här till frukost eller till sitta och äta middag och sen nästa dag var någon borta. Som de dog som flugor, om man säger så. Sven-Erik, du var Ronnies vän och promotor. När insåg du att du hade en racerförare av klass? Ja, det såg man väldigt tidigt, till och med på go-kart-tiden, att Ronnie var någonting extra. Jag menar, han har en mängd SM-tecken, han kom 3 i VM. Sen var det ju bara en fråga om när han skulle kliva upp till så att säga riktiga racerbilar, om nu alla kartingälskare ursäkta mig. Hans mål var naturligtvis Formel 1. Ja, det var nog ganska tidigt utstakat. Och den drömmen förverkligas 1971. Vad tyckte han om det? Ja, 70 fick han köra ett antal lopp i ett March närstående stall. Ja, det var ju drömmen liksom. Det var det han har jobbat för alla år. Och 71, då han fick bli försteförare hos March, det blev ju hans stora genombrottsår. Han kom ju 2 efter Jackie Stewart och vann EM i Formel 2. Så att det var verkliga genombrottsåret. Hur var han som person, vill jag säga? Han var en väldigt ärlig kille, och jag tror att många kanske ibland missförstod Ronnie. Han var väldigt blyg faktiskt, och det där hade väl det blev lite problem ibland i umgänget med pressen på olika sätt. Men det där blev ju bättre och bättre ju mer självförtroende Ronnie fick. Men han kunde också han var ärlig och snäll, men han kunde också bli irriterad. Jo, precis som Reine sa, så han ville ju vara bäst och vinna, och blev han inte det så kunde han bli lätt grinig ibland. Ronnies Formel 1-karriär tar fart 1973. Under sin karriär kör Ronnie Peterson 123 Grand Prix-lopp. Av de här vinner han 10. Vi ska se en av segrarna på Karlskoga Motorstadion sommaren 74. I fjärde ledet stod startnummer 1, Ronnie Peterson, som gjorde en tillfällig visit i sitt gamla stall, March. Ronnie var inte helt nöjd med bilen under träningen och startpositionen kunde ha varit bättre.
Och utan att på något sätt vilja förringa de andra förarnas prestationer så vill jag påstå att tävlingen sen bara handlade om 2 förare som gjorde upp om segern sinsemellan. Det var de 2 helproffsen och Formel 1-stjärnorna Patrick Depailler i ledningen här före Ronnie Peterson. Och något annat var väl inte att vänta heller egentligen. De 2 etablerade loppet igenom en klappjakt som var det enda sevärda i den här tävlingen. Men efter 26 varv så hade Ronnie Peterson bestämt sig. Då smet han förbi fransmannen och tog kommandot helt och hållet över tävlingen. Mot slutet duggade det lite lätt och banan blev hal. Och det passar ju Ronnie som ökade sitt försprång då. Mot slutet tog Depailler in en del av det här. Så att i mål var försprånget inte så stort som ni ser. Det var en meriterande seger för Ronnie som inte vunnit här sedan 69. Det gick bra från början till slut. Det gick utan problem ända upp till Patrick som ställde till en hel del problem att komma förbi. Men han var lite snabbare ut ur depåsvängen och lite snabbare ut ur S-kurvorna, vilket gjorde att det var svårt för mig att komma tillräckligt nära för att bromsa sig förbi. Välförtjänt lagerkrans till Ronnie. Bredvid Ronnie Peterson fanns hans hustru Barbro. Hon blev med tiden lika känd som Ronnie i Sverige. Hon fanns alltid vid banorna med klockor i händerna, noterade hon varvtid efter varvtid för sin man. Livet som racerförarhustru var inte alltid lätt, något som racerföraren Niki Lauda kan berätta om. If you have the alternative as a racing driver, either be a family man or be a racing driver, I can tell you 80% will say I want to be a racing driver. You know? And a woman or a family should never give you the alternative question. They marry you, they know that you are one of these extreme racing people. So they should leave you alone, be part of it in a positive way, and not in a negative way trying to stop you all the time. En som valde att gifta sig och alltid stå vid sin racerkörande mans sida var Barbro Pettersson. Barbro Edvardsson och Ronnie Peterson träffades våren 1969 på ett diskotek i Örebro där båda var födda. Barbro arbetade då som sekreterare i Örebro men sa snart upp sig för att följa med Ronnie på tävlingar jorden runt. Under träningarna klockade hon alla förare, under tävlingarna Ronnie och hans stallkamrat. 1969 I think it was, I was doing a sport car race in Sweden, I can't remember the circuit, with 2 other 3 Austrian guys. And we went to this coffee house there in the middle of the circuit. And the place was completely empty, and there was one beautiful girl sitting there. So we Austrians sat next to her, and we were just thinking what to do, to speak with her or not. And in this moment, when I was just about to open my mouth, Ronnie came in, he was my hero in these days, and said to Barbara, let's go. I april 1975 gifter sig Ronnie och Barbro Pettersson och i november samma år föds dottern Nina. Familjen bor i Maidenhead utanför London och har också en våning i Monte Carlo i samma hus som tennisstjärnan Björn Borg. Ronnie Peterson kraschade 30 gånger under hela sin karriär. För det mesta klev han oskadd ur bilen. Efter pausen får vi se vad som händer strax efter den ödesdigra starten på Monzabanan 1978 där Ronnie Petersons svarta Lotus börjar brinna. My doubt in these days was, could the doctors have done a better job, to be honest? It was a great shock, and I'd lost a friend, and the world had lost a hero. Välkomna tillbaka till Dagar som skakade Sverige. Kvällens program handlar om den svenska racerföraren Ronnie Peterson. 1978 ligger Ronnie Peterson 2:a i VM-tabellen med chans till seger. Men han får inte vinna. Segern ska som vanligt gå till stallkamraten Mario Andretti på order från Colin Chapman. Den 10 september är det dags för Italiens Grand Prix på Monzabanan. Sven-Erik, Ronnie är alltså bara andreförare på Lotus. Det innebär att han inte får köra om sin stallkamrat och försteföraren Mario Andretti. Och det här utgår jag från var någonting som han inte tyckte om. Nej, å andra sidan, det var spelreglerna så att säga. Det visste ju Ronnie om när kontraktet skrevs, så det var inte mycket att göra åt. Han hade haft under säsongen flera möjligheter att köra om Andretti. Jo, det hade han utan tvekan.
Verkligen, han legat direkt i växellådan och nästan demonstrativt legat väldigt nära. Men hade Ronnie gett sitt ord så var det som gällde, och det är någonting som hela racervärlden uppskattade både nu och det talas om fortfarande. Han var ändå så trött på den situationen att han sökte och skrev också kontrakt med ett annat stall för nästa säsong. Ja, det är ju inte så roligt att ligga bakom och se att här kommer Andretti med största sannolikhet att bli världsmästare när han själv skulle kunna bli det. Så det här loppet på Monzabanan, det skulle bli ett av de sista han körde för Lotus? Ja, Monza är ju det sista, eller ja, var förr det sista europeiska loppet, sen flyttar man till Amerika. Så det var ett av de sista loppen på året. Ronnie står i tredje ledet med sin svarta Lotus. Han brukar starta i ledet framför, men på träningen kraschade han och fick en sämre startplats. Starten Gianni Restelli flaggar iväg de 24 bilarna på uppvärmningsvarvet före själva Grand Prix-starten. Efter några minuter är bilarna tillbaka på sina startplattor. Men bilarna i sjätte och sjunde startledet tjuvstartar. Restelli flaggar ändå iväg loppet. Det visar sig vara förödande. Vad var det som hände här egentligen? Ja, man har ju försökt dra ner farten på Monzabanan genom att använda en så kallad chikan. Det blir en väldigt kraftig S-kurva några 100 meter efter starten. Och eftersom Monzabanan på den tiden var väldigt bred, då blev det här en flaskhals. Och då, det blir väldigt trångt helt enkelt. Och det som var så oturligt för Ronnie var att han för en gångs skull befann sig ganska långt bort i startledet. Ja, det kan man säga. Och sen, jag anser nog personligen att det här på något sätt var en, om man nu får säga så, en typisk racingolycka. Oturen var framme och den fick katastrofala följder. Reine, du såg den här kraschen och det här var ju långt ifrån första gången som Ronnie kraschade. Hur tyckte du att den såg ut när den inträffade? Ja, det är ju obehagligt. Det är ju bara så. Man vet ju inte hur illa det är. Liksom, när det brinner speciellt så det är ju den faran som man har. Elden är ju det farligaste. C.G. Hammarlund, känd radioröst från Sveriges bilradio och före detta rallyförare, ger här sin teori till varför kraschen inträffade. Ja, problemet vid starten såg jag vid flera tillfällen att det var inte en utbildad funktionär utan det var en politiker eller borgmästare som fick det här ärofulla uppdraget. Och det dracks en hel del på den läktaren innan loppet började och det var inte alls bra. Starten kan mycket väl ha varit rätt berusad. Ronnie Peterson förs till Niguarda-sjukhuset i Milano. Han har brutit båda benen och har svåra och komplicerade frakturer. Men han är vid medvetande. Läkare från hela världen ringer till sjukhuset med olika tips till det italienska läkarlaget som uppmanas att operera direkt eller att vänta till Ronnie Petersons allmäntillstånd blir bättre. Läkarna väljer att operera cirka 10 timmar efter kraschen. Lennart Eriksson, du är journalist och följde Ronnies karriär ganska intensivt. Du åkte till sjukhuset efter kraschen där läkarna håller presskonferens. Hur var stämningen på sjukhuset? Ja, alla undrade om han skulle bli kvar på sjukhuset eller om han skulle flyttas till ett annat sjukhus. Därför att Ronnies manager Staffan Svenby ansåg att, till att börja med ansåg han att Ronnie borde flyttas till ett annat sjukhus som hade expertis på sådana här skador, vilket man då inte ansåg att Niguarda-sjukhuset hade. Så det var en prestigekamp mellan sjukhusen? Det var precis det du säger, det var en prestigekamp att få honom, och man ska komma ihåg då att Ronnie var oerhört stor i Italien. Han hade vunnit Italiens Grand Prix 3 gånger.
Han var lika stor som de italienska racingstjärnorna och han var i racingkretsar lika stor som påven i Italien. Han var enormt stor, faktiskt större än i Sverige. Reine, du var den sista, det kom att bli den sista person som träffade Ronnie innan han skulle opereras. Hur mådde han? Ja, han mådde ju inte bra naturligtvis. Han hade ju svåra smärtor och var ganska nerbedövad. Han jämrade över att han hade ont i benen naturligtvis och var orolig för att han inte skulle kunna kanske åka på några veckor eller några månader. Ronnie Peterson har alltså flera svåra benbrott, frakturer, men han har inte några allvarligare brännskador eller lungskador från giftig gas. Benbrotten är visserligen komplicerade, men rätt behandlade behöver de inte vara dödliga. Skelettet är kroppens stomme som ger stadga och skydd åt de inre kroppsdelarna. Skelettet består av över 200 ben med bland annat nyckelben, skallben, bäckenben och lårben. När Ronnie Peterson kraschar får han flera benbrott och krossskador på muskulaturen. När en kropp utsätts för ett så stort våld uppstår kraftiga inre blödningar som leder till blodförlust. Då signalerar hjärnan till kroppen att inta försvarsläge. Hjärtat börjar slå snabbare och snabbare för att öka tillförseln. Binjurarna börjar utsöndra adrenalin som får blodkärlen att dra ihop sig för att stabilisera det sjunkande blodtrycket. Adrenalinet utsöndras också på grund av den smärta kroppen förnimmer. Men om skadorna är för allvarliga hjälper inte det egna försvaret och kroppen hamnar i chock. För att hejda detta stress- och chocktillstånd måste patienten snabbt få blodersättning och smärtlindring. Överlever patienten uppstår nya komplikationer. Fett och andra partiklar från de skadade områdena börjar cirkulera runt i blodet och bidrar till proppbildning. Lungorna är det organ som drabbas först. De kan inte fungera och försörja kroppen med syre vid massiv proppbildning. Kroppen drabbas av allvarlig syrebrist som leder till att livsviktiga organ, till exempel lever och njurar, slutar att fungera. Ronnie opereras på natten. Under operationen tillstöter komplikationer och tidigt på morgonen den 11 september chockas världen på nytt. Ronnie Peterson avled klockan 9:05 i morse svensk tid på Niguarda-sjukhuset i Milano. Ronnie opererades natten till idag. Operation tog 6 timmar. Vid 6-tiden i morse svensk tid tillstötte komplikationer. Intensivvård sattes in. Man försökte pumpa in syre i blodet. Ronnie Peterson låg då i koma. I och med detta tillstånd var Ronnies chanser att överleva minimala. 3 timmar senare var han död. Bengt Jardin, välkommen hit. Du är läkare och de skador som Ronnie hade, som vi nu har konstaterat, det var mest frakturer. Det var inga brännskador, det var inga giftiga gaser och sånt. Om jag förstått det hela rätt, idag, om det här hade inträffat idag hade man opererat direkt. Men 1978 var det inte så självklart. Att handlägga en patient med svåra skador och frakturer, det är en fråga om att bedöma olika risker mot varandra. 1978 bedömde man i allmänhet risken större att operera tidigt. Man hade inte samma kunskap om hur man skulle ha kontroll på skadechocken till exempel som vi har idag. Idag anses det helt fel. Chansen är större att operera så tidigt som möjligt. Vi har mycket professionellare intensivvård idag. På alla sätt så vet vi hur vi ska hantera den här chocken bättre och då är det en fördel att få stabila frakturer så tidigt som möjligt. Så det som var fel då kan vara kanske rätt idag. Mm. Du forskar också i hur man statistiskt kan avgöra utifrån skador, så kan man dra en slutsats av patientens möjligheter att överleva. Du har tittat på Ronnies skador för vår räkning. Vad skulle du säga utifrån de skador han hade? Vad var hans statistiska chanser? Hans statistiska chanser att överleva var mycket, mycket goda. Jag skulle skatta hans risk att avlida till i storleksordningen 5%. Bedömt utifrån ett mycket stort material av människor med likvärdiga skador. Och du säger att han hade 95% chans att överleva? Ja, just. Men det är ändå slående att den information som har läckt ut i press och liknande antyder att man kanske inte gjorde en riktigt optimal riskvärdering. När Ronnie Peterson dog var Niki Lauda regerande världsmästare i Formel 1. Idag är han märkt av en egen krasch som höll på att kosta honom livet. Så här säger han om sin reaktion när han fick veta att Ronnie Peterson dött. And I remember very well that I went home after the race and next morning they said that Ronnie died.
And I mean, for me, it was an incredible shock. And my shock got even bigger when I've seen in the same day, in the evening, a typical Italian operation, television coverage, where they pull him out of the car, where they take him to the hospital, where they operate on him. I mean, the television physically must have been there when they operated. And then the last picture was him lying there with 2 candles, right and left. But it was made in such a terrible way that it really shocked me. And I asked then the doctors afterwards, how is this possible? I mean, either you try to save somebody's life or you have to do this in front of television. I think it was really done in a very bad way. I'm not sure until today if the doctors had done the right thing, because he really died really of a stupid thing. He died, as far as I know, of an emboli, which happened because they operated on his broken legs and so on. So my doubt in these days was, could the doctors have done a better job, to be honest? Sven-Erik, hur reagerade du när du fick höra att Ronny hade avlidit? Ja, Reine ringde mig på hotellet. Vi bodde på samma hotell väldigt tidigt på morgonen och sa åt mig, kom ner här i kaffeshoppen. Jag måste prata med dig. Och jag undrar varför han ringde så tidigt. Klockan måste ha varit 6, halv 7, någonting sånt där på morgonen. Då hade Reine varit i kontakt med sjukhuset och sa att komplikationer hade tillstött. Ronny var hjärndöd. Jag måste erkänna, jag fattade ingenting. Jag blev helt chockad. Jag vet inte hur många espresso vi drack där, för vi visste inte hur vi skulle hantera den här situationen. Vi hade ett stort antal människor med oss som var våra gäster och vi måste helt enkelt ut till flygplatsen. Och när vi kom ut där vid 10-tiden eller något sånt där, för vi visste ju att Staffan fanns på sjukhuset och andra människor, så att det var inte mycket vi kunde göra. Så står vi i avgångshallen på Linate, som Milanos flygplats heter. Och rätt vad det är vi står där, det är ju stallchefer, förare och mekaniker och andra. Det var nästan som ett halva depån hade flyttat dit. Så kommer en liten tidningspojke och skriker Pettersson är morte. Och även om vi visste att det förmodligen måste ske, så var det hemskaste jag upplevt. Och att se då alla dessa vänner stå och gråta eller helt enkelt gå undan någonstans, det var fruktansvärt. Reine, för dig måste det här kommit som en fullständig överraskning. Du hade ju talat med Ronny dagen innan och han mådde visserligen väldigt dåligt, men du såg inga allvarligare skador på honom. Nej, som jag sa tidigare, det var ju bara frågan om hur snabbt han ville komma tillbaka. Och innan ögonen började rulla i huvudet på honom på grund av att han fick smärtlindrande och var på väg att somna in, så sa vi det. Vi syns imorgon när jag kommer tillbaka. Det sista var en liten nickat. Jättebra. Lennart, du var på sjukhuset på morgonen. När klockan är 6:30 följande morgon så ringer den här läkaren och säger bara, det är inte mycket kvar nu. Och då pilar jag ner till sjukhuset omedelbart, bara för att få veta att Ronny har precis avlidit. Och då förstod jag alltså att den här läkaren visste bra mycket mer redan kvällen innan än vad vi andra visste. Jag kommer som sagt ihåg en speciell anledning, därför att i vissa upplagor då i Sverige så kunde man läsa på Expressen eller på Aftonbladets löpsedlar, Ronny kör igen om 2 månader, vilket jag också från början hade skrivit innan jag hann ändra mig, medan då Expressen hade Ronny död. Mm. Efter ett par dagar förs Ronny Petterssons stoft hem till Sverige. Begravningsakten sker i Sankt Nikolajkyrkan i Örebro. Stallchefer och förarkollegor från hela världen möts för att följa Ronny Pettersson till den sista vilan. Kistan bärs av bland annat Niki Lauda, Reine Wiesel, Gunnar Nilsson, John Watson och James Hunt. Barbro Pettersson ges ut ur kyrkan av Ronnys bror och kontraktsprosten Inge Blomqvist. Utanför kyrkan väntar över 5 000 örebroare på att få ge stadens stora stolthet en sista hyllning. Själva jordfästningen sker sedan på Almby kyrkogård.
Efter pausen träffar vi Ronnie Petterssons dotter Nina som nu är 20 år och hans bror Tommy Pettersson. Det blev Tommy som adopterade sin brorsdotter, sen även hennes mamma mycket tragiskt gått bort. Det här med racingen och tävlandet var så viktigt för honom. Det var religion för honom. Ingenting fick vara fel. Så var han. He made motor racing look exciting. He made it look, I think, as how the public wanted to be, rather than sometimes this wheel perfect style that maybe is more frequent in today's cars. Välkomna tillbaka till Dagar som skakade Sverige. Kvällens program handlar om den svenske racerföraren Ronnie Pettersson som avled efter en tragisk krasch på Monzabanan under Italiens Grand Prix 1978. En av dem som blev Barbro Petterssons stora stöd efter olyckan och som i all tysthet stod vid Barbros sida under den svåra tiden efter Ronnie Petterssons död var hans goda vän och resekollega John Watson. Han och Barbro blir livskamrater och startar ett nytt liv i London. Men bara 6 år senare dör Barbro. Hon blir bara 40 år. Dottern Nina, som då är 12 år, adopteras av Ronnie Petterssons lillebror Tommy och flyttar till Åmål. Going back to 1978, Ronnie and Barbara had been, they'd grown up in Örebro. They knew each other as teenagers. They grew together. And their life was a different one to the life I had with Barbara, because we met when she and Ronnie were married. So it was a friendship that evolved after his accident. But Ronnie and Barbara grew with Ronnie's success all the way through to Formula One. What's a general sort of reaction after you and her moved in together? I don't think there was any reaction. I think people were, they had no real points of view. They were happy, I think, for Barbara to find somebody that she was happy with, and I think they thought I was bloody lucky. She is almost 20 years old now, and I've known Nina almost from the day she was born. So I've had a good opportunity to watch her development. I'm very proud of her because I think that she's had a very unusual life, a very difficult life in many respects, a very sad life also, losing both parents at different points in her life. And I think she's coped with it in a remarkable manner. And I think her maturity and her wisdom is very, very remarkable for such a young person. Ja, Nina, vi har nu sett en del om din pappas liv. Du är idag 20 år och du var bara 3 när olyckan inträffade. När förstod du för första gången hur känd och älskad som han faktiskt var och är? Det var nog när jag flyttade till Sverige. Då började man inse när man kompisars föräldrar pratade om honom och så vidare. Då kom du från världsstaden London och så ner till en småstad i Sverige och då förstod du? Ja. Har alla alltid vetat att du är Ronnie Petterssons dotter? Det är ingenting jag har presenterat mig som, men sånt sprids väl, jag vet inte. Hur har det varit, tycker du? Att folk har vetat det? Ibland får man vara lite skeptisk. Men jag tycker att det har inte varit något problem alls. Har du intresserat dig för din pappa? Har du läst mycket, följt hans karriär och så? Ja, nu på senare tid. Nej, jag börjar förstått hur stor han var. Så där. Ja, pressen, alltså tidningar och tv, har de varit ute efter det? Jag kan tänka mig att det har varit ett intressant intervjuobjekt som man velat. Ja, någon gång har det väl hänt. Då har han väl vinklat lite fel. Men jag har inte varit så haj på att göra det faktiskt. Nej. Du var ju väldigt liten när den här olyckan skedde och du inte heller vuxen när din mamma gick bort. Nej. De här 2 sakerna måste ju ändå ha präglat ditt liv. Ja, det är en sorg. Tommy, du blev ju också mycket inblandad i Ronnies liv så att säga. Under hans karriär så följde du honom noga och du tog också mycket osjälviskt hand om Nina när hon behövde det. Kan man säga att du har levt liksom med din bror även efter olyckan? Ja, kan man väl säga på sätt och vis, för att han har ju inte glömts bort på något sätt. Och i och med att
Nina kom till mig så påminner det hela tiden också om honom. Hur upplevde du turerna kring hans död och alla spekulationer om vad läkarna gjorde och inte gjorde? Det upplevde man mest som fruktansvärt alltihopa. Men vad läkarna gjorde och inte gjorde, det kunde man ju inte... Det var ingenting som kunde få honom tillbaka, så att det var ingenting vi forskade någonting i direkt. Tyckte du att de spekulationerna var obehagliga? Ja, tyckte jag på sätt och vis. Du blir inte arg när du hör att det kan ha varit slarv? Jo, men det är en annan sak. Nina, du är nu tillbaka i London och din pojkvän, han är en ung lovande racerstjärna. Det har inte avskräckt dig, det här livet kring snabba bilar och sånt? Nej, tekniken har väl gått framåt så pass mycket att det inte alls är lika farligt längre. Är du orolig för dem? Det är klart man är. En månad efter Ronnys död avlider också racerföraren Gunnar Nilsson i cancer. Därmed försvinner den svenska motorsporten definitivt från den internationella toppen. Carl-Olof Arnsberg, välkommen hit. Du har själv kört rally en gång i tiden, men det är inte därför du är här, utan du är etnolog eller folklivsforskare. Hur kommer det sig att svenskarna och svenska folket framförallt engagerade sig så mycket i Ronnie Peterson? Ja, den här typen av sporter med ensamma män som kämpar både mot döden, för att dramatisera det lite, och mot andra män är väldigt mätbart och syns klart utåt. Det är någonting som är lätt att identifiera sig med. Om man hade inget ont om curling, men om man hade SOT så tror jag inte det hade haft riktigt samma genklang runt om i världen. Även om man kanske rent av hade varit världsmästare i det. Och samtidigt så är ju det här, ja, de är inte så högt i högkulturen rankade idrotter i alla fall, utan det är gemene man som identifierar sig med det här. Rune Månsson, du som kände Ronnie redan tidigt, ni kom från samma stad. Just det här som Carl-Olof säger, att det är en finkulturell hjälte, var han ju inte. Han kanske blev det med tiden, fast det är ju som vi hör här. Det var kanske inte alla gånger så populärt med motorsport, och det märktes ju inte minst inom massmedia. Det var svårt att få tv-sändningar till de stora arrangemangen. Det var inte finkultur så att säga, och det märkte ju Ronnie själv också när vi som arbetade med honom. Det var ju många gånger man så att säga, träffade honom och han var rent ut sagt väldigt ledsen och arg för att hans gebit inte uppmärksammades som han själv då hade hoppats på. Han blev aldrig någon stor hjälte i pressen förrän han dog egentligen. Och med Ronnie så dog hela den här verksamheten, kan man lugnt påstå. Tyvärr blev det så. Carl-Olof, hur har tragedin med Ronnie påverkat mytbilden av honom, tror du? Det finns ju alltid detta med unga döda. James Dean är ju naturligtvis det klassiska exemplet, men man kan ju också komma ihåg att motorförare i den här klassen, de kan ju vara verksamma länge. Vi har amerikanska filmhjältar som Paul Newman och Steve McQueen som kör långt efter 50 och 60. Så jag menar, ingenting säger att Ronnie Petersons karriär som i många andra idrotter var på nedgång vid 34 års ålder, utan snarare tvärtom. Det är alltså möjligt att tänka sig in i den förlängning som aldrig skedde. Well, he signed a contract with Marlboro McLaren to be the #1 driver in 1979, and on paper was a great opportunity. In fact, after Ronnie's accident and his subsequent death, I took up that place in the team, and I can tell you now, Ronnie would have been a very disappointed man, because the car in 79 that McLaren hoped would put them back onto the winner's podium did not materialize. And it would have been a great disappointment to him. It certainly was to me. Som människa så var det en underbar människa. Mjuk, inte den tuffa typen. Han var en familjeperson och en förtjusande människa. Jag tror inte han hade några personliga fiender. Som bilförare var han fantastisk. Han hade ju verkligen börjat sedan han var liten att köra bil. Och han var otroligt kunnig. I framme med tävlingarna då vi alltid träffade honom, då var han ju så svåråtkomlig. Han kunde sitta i flera timmar inne i bussen då med depåchefen, med stallchefen och tala med honom. Där utanför stod vi 3 stycken då, Rune Månsson
och jag och någon med Bertil Roman från Expressen. Och vi kunde stå 3 timmar där utanför i ösregn och det struntade han i. Vi ville bara ha något litet uttalande av honom att allt var bra eller dåligt. Hur han var som människa vet inte jag riktigt. Vi hade aldrig den typen av kontakt. Men jag vet att hans fru sa vid något tillfälle när jag försökte pressa henne på det, så sa hon att Ronny är ju så himla snäll och han älskar sina akvariefiskar. And Ronnie was one of those people I found suited me, and I seemed to suit him. And essentially, we were both quiet and I think quite shy in many ways. So those attractions, I think, brought us together. 17 år efter sin död är Ronnie Peterson alltså fortfarande levande hos många människor. Ronnie Peterson är hissmontören som blev en legend.